Det här är skyltfönstret på varuhuset MEA vid Normams Torg i Stockholm. Och MEA var berömd för att de hade de i särklass elegantaste skyltningarna och dekorationerna i hela Sverige. Det är ju oerhört snyggt det här, verkligen geometriska med hattarna som står i raka rader och det är Crystals hattar från England. MEA hade överhuvudtaget väldigt eleganta kläder. Och dess ursprung var som hörs på namnet, MEA stod för Militärekiperingsaktiebolaget. Och det var alltså en postorder från början som officerare ordnade för sina medofficerare och då kunde man runt om i landet på de olika regementsorterna beställa uniformsdelar, stövlar, men även ridpiskor och fickpluntor och cigarettetuier och allt man behövde som att leva ett officersliv. Även små galanterivaror som man behövde ge till sina damer på Med tiden utvecklades det till ett stort varuhus som levde ända till 1980-talet när det tyvärr upphörde.